Ja. Nu ska vi ha den också. Nu är det lätt att ha sen. Vad är det kvar? Sanna ska jag rulla. Två. Tre. Jenny, ska du köra den eller? Jag vet inte. Du och jag kör. Jag kommer hitta så mycket. Hjälmot. Fingrande lite. Det kommer man upp sen då. Vart ämnen. Vart jävla fest det var. Den är lite varm. Ja, det kanske. Åh, jäklar vad coolt. Det blir inget kött.